och välkomna till Koll på geografipodden med mig Märta. Och med mig Elias. Vi ska prata om något som kallas för natur- och kulturlandskap. Vet du vad det är för någonting? Alltså jag har ju hört ordet landskap flera gånger. Men inte med orden natur eller kultur framför. Nej, det är nog rätt så vanligt att man har hört ordet landskap. För det kan ju betyda olika saker. Både landskap i som de 25 vi har, som vi delar in Sverige i. Till exempel Värmland, Närke och Skåne. Men också hur det ser ut i naturen på en viss plats. Man kan till exempel säga landskapet är kuperat eller landskapet präglas av odlingsmark. Och här kommer vi nu in på de här två orden, naturlandskap och kulturlandskap. När vi pratar om kultur och naturlandskap så menar vi vilken miljö det är och hur det ser ut på den plats, och det är två olika typer. Men alltså, vi gör då skillnad på om det är ett naturlandskap eller ett kulturlandskap. Ja, exakt. Ett naturlandskap, det är ett område som vi människor inte har påverkat så mycket, utan där istället naturen har format hur det ser ut. Men hur har det skett då? Ja, men genom vulkanutbrott eller genom inlandsisen eller regn eller annat nederbörd. Det finns faktiskt fortfarande exempel på sånt i Sverige. Jaha, som vadå? Men fjällen skulle jag säga ett bra exempel. Och om vi kollar ut i världen så finns det även exempel på där människor inte har påverkat även där. Men det blir färre och färre såna här naturlandskapsområden tyvärr. Ja, det lät ju jättetråkigt. Men vad beror det på då? Det beror på att vi människor breder ut oss mer och mer. Och genom att vi gör det så påverkar vi landskapet och formar det efter våra egna önskningar och vårt sätt att leva. Och det är nu vi kommer in på ordet kulturlandskap. Ordet kultur kommer från latin och betyder typ bearbetning eller odling. Alltså att någonting är i förändring. Aha, och därifrån kommer alltså ordet kulturlandskap. Ett landskap som är i förändring. Otroligt tjusig analys, Elias. Ett kulturlandskap, det är ett område där vi människor format och påverkat landskapet. Och här finns massor av exempel. Vi kan till och med skilja mellan olika typer av kulturlandskap. Om vi format landskapet med hjälp av odling, skogsbruk eller att djur betat, brukar det området kallas för odlingsmark. Och det finns det mycket av både i Sverige och världen. I Sverige finns det också odlingslandskap. Alltså stora ytor av odlingsmark. Över hela landet faktiskt. Men finns det inte andra exempel på kulturlandskap också? Jo, men såklart. Vi människor har ju byggt en himla massa städer. Och vissa städer är ju helt gigantiska. Och sådana områden brukar man kalla för urbant landskap eller stadslandskap. Och det är ju allra högsta grad ett landskap som påverkats av oss människor. Men nu Märta, hur har det här påverkat oss då? Jag menar, tänk om man bor i en jättestor stad. Då kanske man aldrig någonsin får se ett naturlandskap. Alltså nu ursäkta att jag skrattar lite, men det är verkligen sant. Om man växer upp i till exempel New York, som ju är en megastad, då är allt, alltså hela staden, helt formad av oss människor. Det går typ inte att se minsta spår av naturlandskap någonstans. Det är knappt att det finns vanlig jord att gå på ens. Utan allt är asfalt och cement. Precis överallt, i princip. Ja, jag tänker liksom att för 200 år sedan, då måste kulturlandskapet i Sverige varit väldigt annorlunda mot vad det är idag. Mm. Jag menar, för då måste kulturlandskapet ofta ha varit odlingsmark och betesmark. Medan alltså dagens kulturlandskap i Sverige är mestadels städer. Mm. Och att ha gått från att förändra landskapet genom att odla och beta till att nu bygga städer, det är en relativt stor förändring i jämförelse med naturlandskapets utveckling. Där naturen ändras av sig själv, där sker det ju såklart förändringar. Men det går ju inte alls lika snabbt, eller det sker lika drastiskt som när vi människor är där och lägger näsan i blöt och gör våra förändringar. Nej, alltså det har du ju
relativt rätt i, men det kan också hända drastiska saker i naturen av sig själv. Jag tänker på ett vulkanutbrott då, till exempel. Det sker ju rätt så snabbt och det kunde ju hända både för 200 år sedan likväl som det kan inträffa idag. Och det händer det som medför ju det stora förändringar i landskapet. Jo, men det har du helt rätt i. Mm. Men så kan det ju hända saker som har med naturen att göra, men som egentligen ändå är påverkan av oss människor. Men vad då? Vad menar du nu egentligen? Ja, men jag tänker på skogsbränder. Alltså landskapet ändras ju då för att naturen är satt i lågor. Men en skogsbrand, det kanske är indirekt vi människor som orsakat de här lågorna. Som exempelvis branden som var i Västmanland. Där det var en gnista från en skogsmaskin som orsakade den stora branden. Just det, men det räknas väl ändå som naturlandskap eftersom det är inte direkt orsakat av oss människor. Ja, men det stämmer faktiskt. Men du, vet du vad, jag har faktiskt suttit och tänkt lite på det här du sa om New York. Och att vissa människor där kanske aldrig har fått se eller uppleva ett naturlandskap. Alltså vi talar ju jätteofta om att naturen är viktig för oss. Och att den liksom påverkar hur vi mår. Och så jag tänker, hur mår de i New York då som aldrig får möta naturen? Men de kanske har sett naturlandskap på Instagram och lite sånt där. Jo, men det är ju inte riktigt att möta den. Nej, det har du rätt i. Ja, men det är lite speciellt. Det finns faktiskt en hel del forskning som visar att vi människor mår bra av att vara ute i naturen. Det finns de som har lyckats bevisa att vi blir lyckligare om vi har utsikt över en skog eller ett hav från där vi bor. Och det påverkar heller inte bara vår lycka utan även vår fysiska välmående. Forskare har kunnat bevisa att vårt immunförsvar förstärks. Alltså att vi får bättre skydd mot sjukdomar när vi vistas mycket i naturen. Som att gå runt i skogen eller vara nära havet. Är det sant? Gud vad häftigt. Ja, det är verkligen superhäftigt. Så nu kan man till exempel i England istället för att få medicin utskriven få instruktioner av läkaren att man ska ta en promenad på stranden eller skogen. Alltså det låter ju bra mycket roligare än att trycka i sig någon medicin tycker jag. Jag håller med. Det här var Koll på geografipodden. Vi som har gjort den här podden heter Elias och Märta och den är utarbetad tillsammans med Sanoma Utbildning. På Sanoma Utbildnings hemsida under Koll på geografi finns arbetsmaterial till avsnittet. Det går att använda före, under och efter podden.